would not be the same. Few people laughed. Few people cried. Most people were silent. I remembered the line from the Hindu scripture, the Bhagavad Gita. Vishnu is trying to persuade the prince that he should do his duty, and to impress him takes on his multi-armed form and says, "Now I am become death, the destroyer of worlds." I suppose we all thought that one way or another. Like a riot rocket every revision, but you listen to the tone and the violent rhythm, and though the words sound steady, some empty within them. We say yeah, with fists flying up in the air, like we're holding on to something that's invisible there. Cause we're living at the mercy of the pain and the fear, until we get it, forget it, let it all disappear. Jobba från klockan 3. Tid någon. Håll dem bak, håll dem bak, håll dem bak. Grabbar, nu smattrar kilo. Så till. Stå still, killar. Och jag ser att det är majs upp på höjden. Mycket. Man ska träffa 100 stycken. Någon är klockan 4. Kan du vila? Ja, mål.
Finns det en jävla duk någonstans man kan lägga över huvudet? Är du död? Ja. Åh, jag är död! Ja, man dör 100 gånger om när man ligger här. Det ligger en buss här! Pang! Oj, förlåt. Ah! Det där var nog dina kompisar. Gick det bra? Ja, det gick. Där pangar du mig. Jag är död. Ett liv kvar. För läget är det bra att komma hit och vila med. De är brutalt många. Jag lägger in så här. Nej! Jag har en som behöver hela. Va? Jag behöver hela. Ja, nu är det kört. Ja, ammo. Ja, det har inte kört. Sant. Pressa på! Jag tror det var helt röd. Grabbar. Det går ut lite med det där då. Man fattar. De kommer mäta på oss. Tryck där. Träff! Död. Ricochet går inte. Träff! Ofta! Huvud! Fan! Tryck på utet. Ah, träff! Rätt nu va? Ja! Gud!